Vill du ha chansen att vinna FIFA 21 på PlayStation 4? Kolla i slutet av denna videon så har du chans att vara med i tävlingen och vinna ett exemplar av FIFA 21. Vägen till Cristiano Ronaldo. Den här serien handlar om att jag på foot ska försöka samla coins till Cristiano Ronaldo utan att lägga pengar på spelet på FIFA Points. För det gör det hela mycket roligare och vi får kämpa för pengarna och förhoppningsvis ska vi kunna få Cristiano Ronaldo någon gång. Bara på ett helt lagligt sätt utan att slösa några pengar. Vi börjar videon med att kolla vilka personer och spelare som jag får på mina packs. Och som ni kan se är absolut inte de bästa spelarna. Och ja, jag fick inte så jättebra spelare och det är lika bra att jag lägger upp dem på transferperioden. Och ni kan se att jag kollar direkt hur mycket Zlatan är värd. Och jag kan se att det är helt konstigt att för det första att han har så låg rating. Och att han bara kostar så lite. Det är ju lite synd och tråkigt, för jag tycker ju självklart jättemycket om Zlatan och så, men det gör det hela mycket enklare. Det första vi gör är alltså självklart köpa Zlatan och bygga ett lag runt Zlatan, och det är exakt det jag kommer att göra. Sen kollar vi här också på Cristiano Ronaldo, vi kan se att han är värd riktigt, riktigt många coins. Alltså jag vet inte ens om jag har haft så mycket coins som över 1 miljon. Så vi ska se om vi kan ens få så mycket och förhoppningsvis så droppas hans pris också med ju mer FIFA fortsätter. Och ni kan se där att jag säljer mina spelare och vi får en hel del coins och vi får ganska mycket coins. Vi hamnar redan över 13 000 coins och självklart kommer bygga ett lag med dessa coins. Och det första vi gör är självklart köpa Zlatan Ibrahimovic. Det finns liksom inget annat. Sen självklart, vi har en striker, vi behöver självklart en målvakt. Och jag kan se att det finns en hel del ganska så bra målvakter för billig pris. Men jag valde till slut att välja erfarenhet utöver stats. Så ni kan säga att jag väljer Buffon istället för att gå för någon annan målvakt i Serie A. Även om han har lite lägre till exempel reflexes, vilket är det jag gillar. Och positioning framförallt, att man står liksom rätt som målvakt. Och jag tänker att vi får ta nog faktiskt och välja Buffon. Så vi har alltså två dinosaurier i laget, Zlatan och Buffon. Två riktigt gamla spelare, men de har erfarenhet. Så det ska bli kul. Och sen försöker jag snipa en hel del spelare, men det var ju värdelöst nu när vi är i början av Ultimate Team. För det alla sitter och försöker trada och snipa folk, så det går inte. Hur snabb jag än tycker att jag är så lyckas jag knappt snipa någonting. Men så det jag väljer att göra till slut är att jag spenderar mina pengar och ni kan se här är det laget som jag samlar ihop. Och vi bygger även ett svensk landslag vid sidan av det här. Nog snackat om mig nu. Nu hoppar vi in i första matchen i Ultimate Team och i FIFA 21 utan någon form av träning och så ser vi hur vi lyckas med den matchen. Hoppas ni tycker om videon. Och han har ett brasilianskt lag här. Är det Hulk som är där uppe på toppen? Har han börjat få hår? Är det verkligen Hulk? Ja, han är i alla fall bättre lag än mig, men nu har vi Zlatan. Så det, han har ingen chans egentligen. Min första alltså FIFA 21 match. Undrar om vi kommer spela bra. Ja, men det har redan börjat alltså. Ja, kom igen. Jag stör mig på det där. När vi bryter boll så ska vi bryta boll. Och han får inte ha med sig den. Woo! Nej. Jag var upptagen med min mobil. Nej. Ah! Åh, snälla, inte straffa mig så här enkelt. Åh, nej. Inte titta på sin mobil. Åh, det är en fin boll. Han är ju för bra. Åh, jag vet inte vem det är. Det är mål. Jag glömde, är det Bernadicci? Ja, jag har svårt att se vem det är, men jag tror han är vänsterfotad. Så det var inte bra egentligen att jag gick med på hans högersida. Men det spelar ingen roll, det blir ändå 1-0. Oj, och vi får en riktigt bra start i matchen. Ah, nej. Yes, Buffon! Åh, vilken debut du gör. Jag har den. Ja då. Nej, inte där! Jag vill ju ner med den! Vad är jag helt uppe i dig? Vad är det för ologiskt spel och tänkande från er? Där då! Kom an, Bernadicci! Bernadicci! Ja! Ja! Bra blockat! Bernadicci igen! Jag hoppas jag säger hans namn rätt, för jag kan inte att deras namn. Bernadicci, jag säger ju rätt, så det var ju bra. Och han spelar riktigt bra just nu, 2 mål redan! Come on, rage quit, men du har ingen chans. Vi har Zlatan i laget, vi har Bernadicci. Ja, men sluta. Det är sånt vi inte vill.
Ja, men det hände ju igen. Ja, han skillade igenom. Ja, han träffar ju krysset. Bort med den. Ja då. Kolla Zlatan, är det dags? Zlatan! Men vad gör du? Är det för jag tryckte dubbel? Jag ska inte göra det. Där då, det var en jättebra boll. Det är Khedira, ska han med vänstern? Nej! Jag till och med satt honom som stay back while attacking, men det struntade ju han i. Är det någon här? Oh my days, vad gjorde jag? Du kommer inte förbi den här. Kommer inte förbi Malquit. Gå härifrån. Buffon, yes! Han har varit på G. Ey, referee! Det var riktigt fult. Come on. Yes, Khedira. Men va? Dumman! Det är inte mitt fel att Khedira är stenhård och bara tränar på gymmet. Hallå, det där gick inte. Det får inte gå. Nej! Hur går han igenom? Liksom, vi borde brytit bollen 1000 gånger, känns det som. Kom igen, ska du verkligen kolla på repriserna? Okej, vänta bara, jag ska också göra mål. Du ska få kolla på alla repriser som finns. Vänsterfoten, Bernadette! Come on! Du fick ju din vänsterfot som du ville ha. Come on! Men jag hatar det där! Han kommer... Försvinn! Lägger sig ner också så fort jag bryter bollen. Nej! Alltså, du är så dålig, Christian! För dåligt försvarsspel! Kom igen, Buffon. You got this! Oh my days, han är så himla tur! Bara tur, kan inte spela! Men... Sluta göra pissmisstag! Aj! Nej, alltså referee! Ja, sicket äckel. Det hade varit ett mål. Oh my days! Tur! Följt med tur! Yes, come on. Inte du, men okej. Yes, Zlatan! Come on! Jag skulle passa Lazari. Vad är det han heter? Lazari? Men det kom till Zlatan. Och det är klart han sätter den. Kom igen nu. Ja, nu var jag så snäll att jag skippade min replay, men det skulle jag inte ha gjort. Gå ifrån. Oh my days. Men nu! Hallå! Men alltså, vad är det här? Vad är det här? Hur kan vi göra så? Han är ju inte bra, men alltså, jag fattar inte. Vad ska man göra? Man trycker cirkel, man trycker allting. Bryt hans ben! Men Lazari! Yes! Yes! 4-3! Come on Lazari! Men vad gör min försvarare? Men han flyttar ju på sig! Zlatan! Men! Hallå! Go! Varför finns det ingen... Zlatan då? Är det dags? Nej men Zlatan! Zlatan Ibrakadabra, det skulle ju vara spiken i kistan. Nu måste väl ändå domaren blåsa av. Yes, kom igen, nu slösar vi på tid. Ej. Gå härifrån med ditt fula spel. Oj, vi får 1099 kronor från den här matchen. Vi har sån här coin boost. Det är fantastiskt. Vi måste göra någon form av taktik här. Drop back. Ska vi prova possession då? Det gör vi tycker jag. Hallå, är det något jag har missat? Men man kan inte se... Den här trötthetsindikatorn. Alltså, hur trötta de är. Kan man inte se det? Fitness heter det väl. Kan någon säga det till mig? Alltså, det ser inte ut som om den finns. Har man tagit bort den? Halleluja. Har man gjort det? Ja, jag vet inte. Då ska vi se vad han har. Yes! Inte ett så bra lag. 76 rated. 70 kemi. Så här ska det se ut. Kom igen nu. Nu ska vi ta episodens andra match. Kom igen, Zlatan! Direkt skott! Nej! Sitter och skillar sönder. Är han så bra? Åh, nej!
Åh nej! Oh, vad var det där? Ja! Finess! Nej! Jag bröt ju in med hans vänster fot också! My days, jag trodde det skulle bli mål. Ah, come on, är ringen här? Oh, det var en värdelös nick ändå. Ah, spring då min spelare. Han valde att inte springa. Är det mål? Han valde att inte springa liksom förrän, jag vet inte när. Jag höll in sprint. Han springer inte, han promenerar. Oh, come on! Vilket mål, Bernadeschi! Han är ju riktigt otroligt bra. Vilken speedboost han hade efter det där. Skjut! Oh, alltså det var nära. Hallå, han är fri igen! Bernadeschi, min vän. Hur många mål har du gjort på 2 matcher? Det är den 360 igen. Är det någonting fel på det här spelet? Den är ju OP. Ref. Ref. Gult kort, frispark, straff. Bort med den. Finess! Alltså, vad är det som händer? Ibrahimovic! Så ska det se ut! Hallå, det är någon konstig speedboost på det här spelet nu. När man ger skills, pum pum pum! Så direkt skuttar de framåt ju. Måste kolla på lite tutorial-videos på det här nya FIFA. Kolla vad snabb han är efter han gör den där liksom. Oj, soppa. Det här var bra, vi vände 0-3 direkt. Let's go, let's go. Feed the... Soppa! Feed the beast! Ibrahimovic, let's go. Vem är det? Är det Bernadeschi igen? Det är helt otroligt! Han dyker upp från ingenstans. Jag vill liksom passa Zlatan, men jag får inget bra läge till Zlatan. Och sen så ser jag bara en person, och det är ingen annan än Bernadeschi. Går inte att ersätta den här killen ju. Inte med den här formen. Byter! Hallå! Hallå! Du ska vara med mitt back! Det var det jag ville säga. Ja, nu kommer jag tillbaka alltså. Det är alltså så att mitt Elgato, den typ laggar. Ni kan se det själv på lite gameplayen. Den laggar och det gör att mitt ljud med min face kan bli osynkat. Så den här sista biten av den sista matchen i episoden kollar vi med mig som kommenterar då på matchen. Och vi kan se alltså den personen som är on fire, det är faktiskt Bernadeschi. Alltså Zlatan gör ett jättefint mål här i och för sig. Och vi har ändå Bernadeschi som gör så många mål som ni kan se här. Zlatan får ännu en chans, han tyvärr missar den. Men det är väldigt bra samarbete mellan Zlatan och Bernadeschi. Och Bernadeschi är fantastiskt bra. Jag vet inte om varför han är så OP, men det är helt otroligt hur bra han är. Och vi slutar denna matchen med en vinst på 7 mål. 7-1 alltså är slutresultatet. Och det är bara jättebra att vi, de i alla fall 2 första matcherna på fut, spelar så här bra. Vi har då kommit till slut av denna videon, vägen till Cristiano Ronaldo. Jag hoppas att ni tycker om den här serien. Och ja, ni har kommit till slut av denna videon och det är alltså dags för den här tävlingen som jag pratade om i början av videon. En tävling där någon av er har chansen att vinna FIFA 21 på PlayStation 4. Tävlingen kommer gå till så här. Det kommer vara lite speciellt och Gugge som ni kommer se på skärmen nu kommer vara utplacerad någonstans i videon 5 gånger. Och det gäller för er att gå tillbaka i videon och försöka hitta var Gugge är placerad. Man får inte räkna med facecamen, för han är ju där hela tiden. Så han är utplacerad någonstans i FIFA-gameplayen på 5 ställen. När ni tror att ni har hittat de 5 utplacerade Gugge på FIFA-gameplayen så ska ni göra så här. Ni ska likea denna videon och sen så ska ni skriva en kommentar, gärna med Instagram-account. Och sen på Instagram ska ni skicka DM till mig. Jag heter @pineapplegugge. Skicka DM till mig och på det DM:et skriver ni vad ni vill. Och ni får gärna skriva svaret där, var ni hittar de 5 gugges. Ni ska inte alltså skriva svaret på YouTube-kommentarerna, för då avslöjar ni för alla andra. Utan ni ska skriva er Instagram-account så att jag vet vem ni är. Och sen på DM till mig så skriver ni var ni hittar de här gugges. Och sen av de som har hittat det kommer jag låta ut en person som kommer att vinna FIFA 21.
Och detta kommer jag att meddela i nästa episod av Vägen till Cristiano Ronaldo. Det kommer bli en liten kul och speciell tävling och det är första gången jag gör något sånt här. Och det är egentligen jag som har betalat för detta FIFA från mina egna pengar. Det är jag inte sponsrad på något sätt, men det är mitt sätt att tacka er för att det är så kul att hålla på med YouTube och att ni stödjer det. Och jag vill ge någonting tillbaka till er. Lycka till i tävlingen och jag hoppas ni tyckte om videon och serien. Jag hoppas att vi alltså syns i nästa episod. Och är det något ni undrar över eller som ni tycker kan förbättras i denna serien, så skriv det gärna i YouTube-kommentaren nedan. Lycka till i tävlingen allihopa, och så får ni ha en fortsatt trevlig dag. Ha det gott allihopa.